Regeringens senaste budget var den mest expansiva på mycket länge. Över 40 miljarder satsades på olika reformer. Samtidigt sparar ni in 7 miljarder på assistansen på 2 år. Är det här en vettig fördelningspolitik? Nej, det är det ju inte. Orsaken till att man sparar på assistansen idag, det är domarna som gör att det underkänns. Och därför är det lagen som måste ändras så att domarna är annorlunda. Då kommer också det kosta lite mer, då får det göra det. Men det är lagstiftningen som är lösningen på problemet. Skulle man idag så att säga, bara lägga in mer pengar men inte ändra lagen, då skulle man fortsätta att underkänna. Ja. Och därför måste vi lösa det på riktigt. Det är rätt. Vi går vidare. Det här innebär att vi assistansanvändare till exempel är med och finansierar regeringens satsning på elcyklar. Finns det fog för det? Alltså grejen är ju att vi har ingen brist på pengar. Vi har råd. Vi har råd med både en bra personlig assistans och elcyklar och ett hyggligt försvar och avgiftsfria resor i kollektivtrafiken för barn på sommarlovet och satsningar på förlossningsvården. Vi har faktiskt det. Vi har skött ekonomin så bra. Vi har ett överskott. Vi har massa rika som inte betalar speciellt mycket skatt. Så att ens ställa det mot varandra är fel. Därför att vi har råd med både och i det här läget. Och skulle det vara så, vilket det ju kan bli, att vi inte har pengar om ett par år, om det är sämre tider, då tycker jag det är mycket mer rimligt att höja skatten på Sveriges miljardärer än att snåla på assistansen. Tack. Jag tror att vi är klara. Ja, det var ett nöje att få träffa dig och få intervjuas. Tack så mycket. Mycket bra. Kul att ses. Detsamma. Väldigt trevligt. Ja, kul att ni kom hit också. Tack. Ja. Vi kommer gärna tillbaka Ja, men det låter bra. Ja. under valåret. Ja. Jo, det här blir ju, om det här inte löses, Ja. då kommer det här med all rätt att bli en stor valfråga. Det skulle vara väldigt bra. Det är, men målet ska ju vara att det är löst före valet. Men det är realistiskt. Alltså nu när de backar från den här domen, då pratar de om att lägga ett förslag före jul. Det visar att det går. Jag är inte säker på att det kommer att göras, men det går. Nej. Det är ju inte så att vi inte vet vad problemet är. Vi vet vad problemet är. Ja. Och då kan man säga att man ska utreda det, ja men då kan man utreda det ganska kvickt. Ja. Ja. Så är det. Det handlar bara om att vilja. Det är det handlar om. Tack så mycket. Tack.